Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna den här adventskalendern som är ifrån Chitchat. Den här har jag köpt på Ullared och det är en av flera som är från Ullared som jag redan har lagt upp. Den här lilla busen, om inte jag missminner mig, kostar 149 kronor, så extremt billig. Och som sagt, jag tror att jag öppnat två hittills på kanalen, kanske tre vid det här laget. Men jag tror att det är fyra sammanlagt ifrån Ullared. Så den här tänkte jag i alla fall att vi skulle öppna idag. Jag öppnade den förra året, det var många av er som tyckte om den. Jag är ganska säker på att den finns på Dollarstore och andra liknande små ställen. Men låt oss börja helt enkelt, vi ska se det. Jag drar min lilla stol närmare och så sätter vi den här här. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. De här billigare kalendrarna är ofta svårt att ge någon mer recension på än typ så här. Ja, det här är vad som är i. Men det blir i alla fall kul för er att få ta del av vad som finns i den här kalendern. Låt oss börja med lucka nummer 1. Och i lucka nummer 1 så är det vinnaren av allting, en liten pennisrem. Ni vet vad jag tycker om sådana här grejer vid det här laget, men det här är väldigt billiga kanaler, väldigt billiga adventskalendrar. Och ni vill givetvis se dem också, så låt oss bara fortsätta. Första luckan är en liten pennvässare. I lucka nummer 2 som jag har här nere. Jag ska fortfarande försöka, vi börjar starkt hörni. I lucka nummer 2 så är det en liten pensel som man kan applicera ögonskugga med. Jag tror att ni har hört mig gnälla vid det här laget. Lucka nummer 3, där har vi någon typ av penna tror jag. Bättre än lite kniks i alla fall. Här stod det ju i alla fall namn på sakerna. Det här är Chitchat, deras lip liner pencil i en väldigt, väldigt rosa färg. Väldigt fin faktiskt färg. Kul med läpppenna. Det är lucka nummer 3. Sedan behöver vi lucka nummer 4 till och med. Som jag inte ser någonstans. 5 är här nere och 6 bredvid den. 4 är här längst upp. Den här har inga såna här hål man kan trycka i, så man får typ, ögonskugga. Man får typ tvinga sig upp. Och så är den typ lite i plast, så den, ja den gör lite som den känner. Okej, i lucka nummer 4 så är det jättefina färger på ögonskugga. Men gud, jag kan inte ens öppna den här. Psykbryt. Så, nu. Det är 3 stycken typ grönblå färger. Ni vet ju att jag älskar grönt och blå ögonskugga. Jättefin. Verkligen jättefin. Wow. Någonting fint i alla fall. Jag vill egentligen inte använda den här pincetten, för det här är den sista som jag inte har bytt sönder med alla det här, men jag vet inte vad mina andra är. Jag får använda baksidan av den så får det vara. Den här är skitbra. Nu ska vi se. 5 var det. Ja, den vi var på. De här går inte att öppnas. Matchy matchy. Sedan är det ett nagellack i en väldigt liknande färgskala som ögonskuggan. Jag pratade om den här färgen i en tidigare adventskalenderöppning i år. Spelar ingen roll vilken det var, jag kommer inte ihåg. Som är så jävla fin färg. Jag vill verkligen ha en liknande färg snart, för den är så himla fin. Lucka nummer 6. Har vi en liten pensel. Liten pensel. Jag vet inte ens vad man ska ha den här till. Väldigt bra, tycker jag. Lucka nummer 7 har vi här uppe. Ska vi se. More pink lip liners. I nästa lucka så är det återigen en pink lip liner. När man håller upp de här bredvid varandra så är den här ännu mer rosa. Den får vara lite mer peachig om jag ska jämföra dem. Lip pencils. Very exciting. Very exciting. Fortfarande bättre än Real Techniques. 148 tänkte jag säga. I lucka nummer 8 så är det en hårklämma. Wow. Love it. Lucka nummer 9. Var har vi det? Här, oj då. Nu bröt jag sönder hela baksidan. Ögonskugga. Också jättefina färger. Yes. Det här kan ändå vara jävligt bra. Jag tror att många, ska vi säga, gillar ögonskugga så. Det här är nästa då, färg, och den här är typ lite mer nedtonad, lite lila, lite rosa. Absolutely fantastic. Alla 3 är metalliska eller skimmer. Jättefina färger. Gud vad roligt, det är ändå glad över. Det är inte alltid det så mycket ögonskuggor i de här. Lucka nummer 8, nej 10 menar jag. Åh nej,
Det här är jättesvårt att öppna, hela kalendern får bitar. En sån här liten som man har fötterna i, du vet, när man lägger nagellack och så. Ska ta bort lilla hårklämman, spännande, spännande. Lucka nummer 11 är under den. Jag är upp nu, jag bryter sönder den här, jag får panik. Jag kan inte hålla på med de här jävla kalendrarna som knappt går att öppna. Vi har några såna här små stenar, alltså de här kalendrarna, teknik etc och sånt, de måste vara gjorda i samma fabrik. Det måste bara vara så. De har exakt samma stil och texter och sånt på det, fast den här är tryckt loggan på då. Men små strassstenar i alla fall. Lucka nummer 12 är här nere längst ner. Ooh, vad är det? Lip gloss. I love lip gloss. Åh nej, nu bröt jag sönder den här. Helvete. Det var min sista bra. Hur ska jag nu få på mig fransan om dagarna, hörni? När jag bryter sönder alla bra. Det här är i alla fall ett lip gloss i en väldigt rosa färg som är väldigt, väldigt fin. I love it, hörni. Jag vet inte vad det där var. Var det 12 eller 13 kanske? Nej, 13 har vi här borta. Så det borde ha varit 12. Där har vi en liten sheetpensel till. Jag har ingen ork för det här längre. Nästa år blir det inga såna här alltså. Lucka nummer 12, 13, vad det nu var, en sån här liten grej. Vi behöver lucka nummer 14. Men jag förstår att det är roligt, en del människor vill inte betala mycket för en adventskalender och ändå ha en. Och som sagt, för er som är lite yngre så är ju det här en perfekt kalender. Det är jättelovande verkligen. Ett nagellack till med en lila ton, jättesöt också. Älskar båda de här färgerna, jättefina. Hade jag inte gjort naglar på salong så hade jag definitivt behållit båda två. Det måste jag säga. 15 har vi här nere till hörnet. En nagelfil, en mini mini sådan. I don't have time for that anymore. 17, 16. Oh, I think lip balm. Åh, oh, jättefin. Vänta, jag ska få upp den. Utan att bryta sönder min. Det är ett läppbalsam med en flamingo på. Flamingo. Åh, oh, doftar helt sjukt gott. Åh, oh, sött. I love sött. 17. Nu har vi här uppe, nu bryter jag lite. Läpppennor verkar vara grejer i alla fall. En till, rosa läpppenna. Så vi ska vara kittade sen med rosa läpppennor, hörni. 18. Så läpparna ska vara preppade, hörni, för här kommer ett till läppbalsam. Det är väl ändå kul att få en kalender, eller? Jag tycker det. Jag ska bara se om jag kan få upp den här jäveln härifrån utan att, som sagt, böja sönder min stackars pincett. Naglar, en pincett som jag är rädd om. Det är inte det bästa, hörni. Fuck it. Det sitter ett läppbalsam här. Det är ett läppbalsam liksom. Vad ska jag säga? 19 har jag här uppe. Bryter den här jäveln. Oh, lipstick. I love lip. Som sagt, gillar man läppprodukter så är man ju igång. Här är den mer peachiga tonen. Som ser väldigt neonig ut. Som vi fick i de första luckorna. Fabulous. Fabulous, ja. 20. Den är bra över lipglaset. En. Ni tror mig inte när jag säger en pensel. Gorgeous. Bitches. 21 är här uppe. Och det är ett lipgloss. Vi har ett lipgloss. Gloss, gloss, gloss. Amazing. Amazing. Uppe i hörnet. Nu ni. I 22 så är det, oh, cute stickers. Vi har nagelstickers. Med jordgubbar, blixtrar, stjärnor och hjärtan på. Alla såna här har jag lagt på en hög, det ska min nageltjej få. Så hon kan göra en massa vackra grejer. Lucka nummer 23, vad är 24 då? De ligger bredvid varandra. I lucka nummer 23 så är det en, ni hörde, en tofs. Och i lucka nummer 24 så är det, till allas stora förvåning, ett lipgloss. Vi har ett rött läppglans, för nu är det julafton, hörni. Fantastiskt. Jag har inte så mycket att säga om den här adventskalendern, ärligt talat. Det är en rolig kalender. Den är ju fruktansvärt misshandlad, som ni ser. Inget tålamod alls idag.
ni förstår ju det att nu har vi öppnat 55, 57, jag vet inte ens. Svinmånga adventskalender, tålamodet är inte det bästa längre. Men ändå kul, jag tycker definitivt att det här är en av de bättre hittills av de här riktigt, riktigt billiga adventskalenderna. Så har ni någon lite yngre eller någon som vill börja med smink, så är det här ett alldeles yppligt exempel att börja med. Tycker jag. Tack så mycket för att titta på den här videon. Någonstans i bilden har ni sett en sammanfattning givetvis. Men tack så mycket för att ni har kikat på den här videon. Prenumerera om du inte redan gör det. Och så syns vi igen med nästa video. Hejdå!